Har varit hos dig i 10 år nu, Lasse. Ja. Va? Ja. Så vi måste ju stå ut med varandra. Ja, det tycker jag. Ja. Vad är det roligaste du vet som ni har varit iväg på? Ja, danskryssning. Ja, det har vi varit på, danskryssning. Oj, oj, oj. Då åker vi upp till Stockholm. Ja. Och sen är det håll igång ända till 2 på natten. Ja. Men det har ju varit jättetrevligt. Ja, mycket. Verkligen. Mycket trevligt. Mm, då har det varit och god mat. Ja. Ja, det har inte gått någon nöd på oss. Vad brukar ni hitta på för något kul när ni är ute tillsammans? Dans och alla också. Mm, och så går vi på promenad. Ja. Sen så åker vi på hockey. Ja. Och sen tränar vi lite. Ja, jag tränar också. Ja, det gör vi. Vad gör vi mer? Ja, tittar på TV. Ja. Det är väl ungefär så dagarna ser ut. Ja. Skulle du tipsa andra om att liksom jobba som personlig assistent? Ja, absolut. Det skulle jag göra. Varför? Att det är roligt och man gör saker tillsammans med den man är med. Man åker iväg och man handlar och man åker på olika aktiviteter tillsammans. Och man blir som ett litet team. Håller du med, Lasse? Jaha, det tycker jag.